Det finns många åsikter om hur vi är. Men det allra viktigaste för oss är att bli bedömda för det vi gör. Klockan 5 varje morgon går vi upp för att bygga Sverige. Vi gör det med stolthet. Vi gör det för alla. För gamla svenskar, nya svenskar. För sorg. Och för kärlek. Det kräver stenhårt arbete. Vi vet vårt ansvar och vi kommer att ta det. Vi är händerna som bygger Sverige.